Albert Junior. Klockan 7 vaknar Matchi på morgonen. Klockan 7:15 borstar Matchi tänderna. Klockan 7:30 äter Matchi en god frukost. Idag ska Matchi på bio med dig och Multi. Biofilmen börjar 1:00. Åh, vad roligt det ska bli! 12:00 lagar Matchi lunch. Om en timma ska Matchi gå på bio. Matchi njuter av sin lunch och äter väldigt långsamt. Oj då! Nu är 12:45. Det är bara 15 kvar tills Matchi ska träffa dig och Multi. Matchi springer ut genom dörren för att inte komma sent. Men oj! Brunnslocket på vägen försvinner under Matchis fötter och får Matchi att trilla ner. Det är Notchi som gör rackartyg nu igen. Vad har Notchi för plan den här gången? Notchi börjar måla sig själv med grön färg för att se ut som Matchi. Hej Matchi, vinkar du och Multi. Filmen ska precis börja. Nu tror ni att Notchi egentligen är Matchi. Filmen handlar om en stor eldsprutande drake och är jättespännande. När biofilmen är slut har det börjat regna ute. Men vad nu? Regnet får den gröna färgen att rinna av Notchi. Hörru, du är ju Notchi. Men var är då Matchi? Säger du förvånat. Det berättar jag om du vinner på mattekamp, säger Notchi. Vilken tid visar klockan? Tryck på rätt svar. Vilken klocka visar 11:15? Dra visarna så att de pekar rätt. Vilken klocka visar 2? Tryck på rätt svar. Stor mattekamp. Ni går bort till brunnen och Notchi drar bort locket så att Matchi kan klättra upp igen. Hur kunde du göra så här, Notchi? Matchi är väldigt upprörd medan Notchi går iväg. Ingen fara, Matchi. Vi kan kolla på film hemma hos mig, säger Multi. Matchi blir glad igen. Slut. Albert Junior.